Jag började med Moderna museet 1968 och då den legendariska museichefen Pontus Hultén. Han gav mig i uppdrag att hålla utkik efter spännande saker i den yngre samtidskonsten. Det var då som majrevolten ägde rum i Paris och studenterna ockuperade sitt eget studenthus här i Stockholm. Och det blev en oerhörd vänstervridning. Och det ledde till att man krävde av konsten. Konsten fick inte vara fri utan den ska vara ett instrument för en socialistisk revolution. Då fick jag höra talas om att det fanns en konstnärsgrupp i Helsingfors som kallade sig för Skördemännen. Och som inte brydde sig om tidens krav. Och det gjorde att jag tror det var 72, så satt jag mig på färjan och åkte dit. Jan-Olle Malander, som var primus motor i den här gruppen, konstnär, konstkritiker, han tog mig till galleriet. Och där fick jag träffa Olli Lyttekeinen och Antti Rukkari. Och sen gick vi vidare till Ollis ateljé. Och där tappade jag både karta och kompass. Jag hade aldrig i mitt liv sett något liknande som den här Olli. Och det jag fick se var teckningar med en teknisk briljans som var helt ofattbar. Och sen ett innehåll som inte hade... Det var så oerhört personligt. Det var så mystiskt och så märkvärdigt och så fantastiskt och så humoristiskt och på allt sätt. Så jag räknar ju mötet med Olli Lyttekeinen som ett av de viktigaste konstnärsmötena i mitt liv. Skördemännen fick början i slutet av 60-talet. Mestadels i kaféer och restauranger i Helsingfors. Vi mötte bra killar och sen vi lärde deras möjligheter som konstnärer och sånt. Och sen mycket... oorganiserad, vi började att arbeta tillsammans, göra utställningar och sen också vi byggde ett galleri till Helsingfors. Så. Många radikala nya konströrelser har ju uppstått i genuint borgerliga kvarter i storstäder, och så var det också med oss. Vi hittade den här före detta mjölkbutiken här i Eira, fashionabla jugendområde, ett av Helsingfors dyraste områden, där vi grundade vårt lilla galleri Cheap Thrills, som då var vår kanal till världen, där Skördemännen debuterade en efter en. Och här hade då Olli sina fyra första utställningar. Och konstscenen i Finland var ju ganska liten och utan alternativ, många alternativ som vi bara tyckte att någon borde göra här i Finland. Och eftersom ingen gjorde det så fick vi ganska mycket jobb att göra för att introducera fotokonst, performance, happenings som vi kallade på det viset, fluxus, konceptkonst och alla möjliga olika strömningar som var på gång i tiden. Så de fick alla sitt forum här i Cheap Thrills. Och för oss Skördemännen blev det ju också ett ställe där vi kunde förverkliga alla möjliga alternativ och experiment som vi ville göra för oss själva. Allt det här var möjligt därför att hyran var
löjligt låg. Och vi hade en tålmodig hyresvärd där, så att vi kunde göra, ta ut alla svängar i den här Cheap Thrills-miljön, och det gjorde vi nog. Olli var väldigt viktig där, han var väldigt dynamisk och aktiv och hade bra idéer. Han var nog inte så bra i praktiken sedan, men ingen av oss var bra i praktik. Vi hade nog idéer, men att... Det fanns ingenting som predestinerade honom till konstnär, utom det att han var född för det. Från det han var liten, så det enda han önskade sig, det var papper och pennor. Sen försökte han förstå världen i förlängningen av handen. Han tecknade. Det var ett sätt att undersöka vad han var med om, hur världen såg ut och hur han reagerade på den. Och det är alltså ett medfött behov, ett djupt, djupt uttrycksbehov. Olli Lytikainen var en ung talent som hade inte gått till någon konstskola eller universitet eller högskola eller något sånt. Han var totalt self-made man. Han började att rita och måla och gick runt i staden och sittade i kaféer och ritade människor och allt sånt. Han var mycket socialt och det var mycket lätt för honom att bilda vänskaper, och på så sätt lärde vi känna honom. Och sen när vi lärde känna hans förmåga att göra bilder, så naturligtvis han blev en av de ledande personerna i Södermännen. Jag började alltså min bana som kritiker, och det var i det sammanhanget jag träffade Olli Lytikainen första gången i en park i Helsingfors. Och ju mer jag lärde känna med honom i ateljébesök och studiebesök, så ju mer uppskattade jag honom. Jag tror att det är viktigt för varje kritiker att ha åtminstone en konstnär tillgänglig som vän och kompis och sparringpartner och kollega. Och en konstnär som kan visa dig precis vad det är att göra konst hela tiden. Att man kan ha den privilegiet att kunna följa med en begåvad konstnär som hela tiden är skapande. Och för mig blev Olli Lytikainen den här konstnären. Och därför väldigt viktigt att jag lärde mig allt jag behöver veta om vad skapande är genom honom, genom bekantskapen av honom. Det finns inte två bilder som är likadana. Som han en gång sa i en intervju, så titeln på intervjun blev att varje ögonblick har sin egen sanning och sin egen stil och sin egen stämning. Och genialisk som han var, så kunde han fånga den där stämningen och liksom få pränta ner den där stämningen och stilen och stundens sanning på en bild som var unik. Med Olli Lytikainen, han var en personlighet och han var en sådan fenomen. Mycket sådant att där fanns inga andra sådana personer. Och sen hans sätt att göra bilder var sånt att det var inte estetik, det var inte hjärnan, det var inte psykologin, det var nästan allt. Och sen han hittade de här ämnen och temorna sånt att det är nästan omöjligt att ge namnet för sånt. Därför att om vi tänker på den här tidsandan, så det var inte sådana saker som han var intresserad av. De var inte i den här kulturklimatet. Södermännen var ju viktiga för dem alla, eftersom det var ett sånt ensidigt tryck på att konsten skulle vara politisk. Det var en fristad från det här förtryckande konstlivet som fanns runt omkring dem. Vi lekte mycket, vi arbetade tillsammans, och när du arbetar tillsammans, du aldrig vet vad pågår sen, vad ska hända sen när många idéer kommer tillsammans. Ja, det som jag alltid har beundrat kolossalt med Olli, det var hans förmåga att hitta visuella uttryck för
för någonting som inte syns. Till exempel när han gradvis som ung började förstå att han inte var som andra. Då gjorde han en liten helt skimrande bild som heter En annan slags fisk. Och då ser man ett ljus, man är, som betraktare man ner i vattnet, så ser man en sjöhäst som står och fladdrar med sin lilla fena där. Och så kommer ljuset ner som en nåd uppifrån. Och i cirkel, beundrande och undrande runt den här sjöhästen, så står såna här trögare med bottenlevande fiskar och tittar. Och det där är en visuell metafor för en känsla av utanförskap som Olli hade. Sen drömde han ju livslångt. Han hade en livslång dröm om att få en familj. Det fick han ju aldrig. Och då gjorde han en serie bilder som visar en snökoja och så snögubben som stod där utanför och tittade in i kojan. Och det är en fantastisk metafor för det utanförskapet. Det finns en värme som snögubben är utestängd ifrån. Hela tiden finns det såna här metaforer, visuella omskrivningar för psykiska tillstånd. Och Ollis bildvärld och bilder är mycket, mycket nära knutna till hans eget liv. Olli var nog väldigt kvick och spirituell verbalt, att han kunde sina anekdoter och vitsar hela tiden, att vi hade väldigt många fina samtal i studion. Och speciellt när vi skulle hitta på, göra upp listorna för galleriutställningarna, hitta på titlar till de här mångtydiga och ambivalenta bilderna. Och där märkte jag, lärde jag mig känna en särdrag i hans konstnärskap. Och det är det att de här titlarna, Jean Vigo, Greta Garbo, Antoine de Saint-Exupéry, Ibsen, de hade egentligen ingenting direkt att göra med själva bilden, utan det var liksom en extra piruett som belyste den intensivt från något oväntat håll och ofta på vitsens nivå. Humor är lågt värderat överhuvudtaget. Vi bugar ju inför gravallvaret och tror att humorn är en slags lättare kategori. Men för mig är det alldeles självklart att humor, det är intelligensens diamant. Hade inte folket börjat skratta åt Ceausescu när han stod där i talartribunen, så hade han aldrig fallit. Det är en enorm kraft i humorn. Och humor var ju också för Olli, det var ett skydd mot världen. En kall och hård värld. Att tackla den med humor, det är en motståndshandling i sig. Och Ollis verk är fulla av humor. Vitsar och humor är ofta väldigt mångbottnat och har en tragisk grund, eller en grund som är ganska ångestfull. Och det hanterar Olli suveränt genom hela sin produktion. Att det är på det viset mångbottnade, att han hanterar svåra, komplexa känslor och stämningar och ångest och oro och rastlöshet som han suveränt omvandlat i bild på det sättet att vi kan uthärda det och skratta åt det och njuta av hans konstnärskap där. Vi gjorde en utställning som sagt 1977 i Moderna Museet som heter Adhesiva arketyper. Ett underbart namn som Antti Rokairi hittar på. Och där var det på vernissagekortet, så ville konstnärerna ha den där bilden. Men en förtvivlad man som öppnar kylskåpet och upptäcker att det är helt tomt. Och den här är målad av Leo Ruskanen. Leo Ruskanen, han föddes 1945, berättade Malander och Antti Rokairi. Och vi visade hans målningar där i Moderna Museet. Och jag tyckte det var synd att han inte kom till vernissagen. Vi hade vårt galleri Chip Trills. Vi hade också en öppen tid, och sen vi tänkte att vi ska göra en konstnär själv, så att
vår grupp bestämde att gå till Ollis ateljé. Och sen vi började att göra målningar med namnet Leo Ruuskanen. Och sen vi arbetade många gånger där, och vi var 4, 5, 6, och sen de som kunde inte komma med pratade i telefon och berättade att nu är det en sådan målning att där finns en kvinna som sitter i tåget och reser runt av de här orterna utanför Helsingfors, och det blev en målning av en sådan telefonsamtal och sånt. Och här finns en av de målningar som heter Födelsedagskaka. Och vi gjorde en utställning, och sen Leo Ruuskanen var alltid borta, han reste, han var arbetade i Sverige i fabriken för att göra sin pengar, för att sen göra det möjligt för honom att göra konst också. Så han var alltid borta när öppningar var. En ritade idén och sen en annan började, och sen målningen gick runt där i ateljén. Och så fick vi målningarna färdigt. Och de är alla signerade med just Leo Ruuskanen, och den här är 1973 blev färdigt. Hunden i bilen. Ett bra exempel på Ollis förmåga att bygga upp en bild som innehåller en annan bild och ännu en annan bild, en inre bild och sen ännu en hemlig bild och en psykologiskt laddad bild. Ett bra exempel är just Flyende Hamlet, eller Biking Hamlet som den hette en tid, Cyklande Hamlet, som då visar en ung pojke som ett självporträtt, lite lätt maskerat, som cyklar i en nedförbacke med stor fart och utan att hålla i styrstången, alltså mamma look no hands. Handen som borde hålla på styrstången håller i självverket en dödskalle, en Hamlet-scen alltså. Cyklande Hamlet håller den då dödskallen som om det vore ett barn. Och den här är ju den största möjliga liksom dubbelhet i bilden. Men Cyklande Hamlet är nog en bra, det är en bra liksom ingång till Olli Lyytikäinens värld. Och det vill säga den signaturmelodi kan man säga för väldigt mycket andra bilder. Att förstår man den så har man nog ganska lätt att förstå de många skikt som många andra bilder innehåller. Och hoppas bara att folk tar sig tålamod och tål att det här mötet med de här djupare skikten. Det är inte lätta precis, men att vem har nu sagt att livet är lätt? Tittar man på hans akvareller så det finns ju aldrig några teckningar. Inga hjälplinjer, utan var bara pang på med penseln. Och man kan se i man kunde se i ateljén hur han övade och övade så att säga. Alltså samma disciplin som en musiker övar på sitt instrument för att nå ett ögonblick av nästan total frihet. Och där har Olli helt enkelt tagit en bomullstuss, doppat den i aceton och sen har han målat direkt på sidorna på färgbilder i såna här glassiga tidskrifter. Löst upp den tryckfärg som finns och gjort helt nya bilder. Och jag tycker de är så fantastiskt humoristiska, där man i de här bilderna av berömda, bemärkta medborgare i Ankeborg. Det här är ett fiktivt museum.
så ser man i ansiktet på dem att det är en råbiff i ett öga, det är en flygmaskin i en näsa, det är en laxkotlett som bildar näsa och så vidare. Olle bad att få fotografera henne i hennes graviditet. Och han kallade verket för en natts arbete. Och hon ligger som en odalisk på en Tizianmålning. Och han har med polaroidkameran tagit bild efter bild efter bild. Jag tror det är ett 80-tal bilder. Och på det sättet så bygger han upp av de här fragmenten, bygger han upp en fantastiskt vacker bild av den här älskade kvinnan. Olle var ju väldigt, väldigt medveten om vad äldre kollegor hade gjort tidigare. Och han kunde sin samtidshistoria också. Och att sen nu idag komma här från periferin och säga att den här unga konstnären Olle Lyttekeen, han var före David Hockney. Det är ju meningslöst, så kan man inte säga. Man skulle aldrig bli trodd, men det var så. Olli hade en lång historia, så att han dog mycket ung. Men han dog, läkarna gav deras rapport och de sa att allt inne i honom var från en gammal gubbe. Och vad hände är att den här unga, mycket lätt och fin personlighet blev sen sjuk och blev en alkoholist och en stor drama och katastrof och allt sånt. Mestadels människorna kommer ihåg hans skicklighet. Han var så skicklig att göra ritningar mycket lätt och snabbt och allt sånt och sen måla hur som helst och vad som helst och allt sånt. Och vi kommer ihåg just de här sådana, låt oss säga, noggranna pjäser. Men sen när han blev sjuk, han var en sådan ärlig konstnär att han använde hans sjukdom också för hans konst på sånt sätt att han försökte att analysera hur hans personlighet ändrades och hur den här stora katastrofen är närmare och närmare och hur allt sånt spränger bort och allt blir sånt oformigt och han visste inte hur han skulle ha skaffat igen honom själv och allt sånt. Och det är en stor gåta, den här slutproduktionen som berättar av svåra tider och svåra frågor och oförmåga att ta hand om vardagliga livet och allt sånt. Och jag tänker att det är ännu olöst fråga. Vad hände under de här sista åren av hans liv? Han skrev sitt liv, inte i bokstäver, men han tecknade. Ja, men den här lilla kaninen som föds ur trollkarens hatt. Men livet var så hårt där ute, så han vet tillbaka igen. Att komma på någonting sånt, komma på en sån metafor för en sån här problematik, som är en djup livsproblematik.